Men du, nu när den här kursen börjar bli klar så skulle jag ju väldigt gärna vilja se hur den ser ut för en student. Behöver jag en teststudent då? Alltså det enklaste sättet är att du går till din kursytas eller kursens hemsida, alltså startsida, och där finns knappen studentvy. Okej. Det innebär att när du klickar på den så kan du testa allting i din kurs med alla dess begränsningar du har lagt in. Du kan testa quizar, inlämningsuppgifter och allting som student. Och när man klickar på den knappen så blir det en lila, väldigt tydlig lila färg här nere så att man ser att man är inne i studentvyn. Och det är ju jättebra att du kan testa allting. Och jag ser att det ser ut exakt som för en student, för jag ställde ju in att sista modulen skulle vara tidsinställd. Och det innebär att nu när jag testar som student så kan jag inte gå in i den modulen som Exakt, student. precis. Så det är ett jättebra sätt att testa allting man har gjort. Och är det så att du till exempel har testat ett quiz och du vill testa det igen för att du har gjort några modifieringar, då kan du också innan dess klicka på återställ student. För att det innebär ju att man tar bort historiken för det man precis gjorde. Och då blir det som att man går in och testar från början igen. Så det är också bra att man kan liksom nollställa sin vy då. Och sen när du är färdig så klickar du på lämna studentvyn så att du kommer tillbaka och blir vanlig lärare igen.